skriver Milla. Ja, det står det Milla. Men inte. Vem är det? Vem är det? Inte måla på Stinky. Vem är det då? Vem är det? Vad är det? Är det? Lilla Mu. Nu ser du inte Lilla Mu. Vem är det då? Är det morfar? Snusmumrik. Snusmumrik, ja. Och den då? Vad heter han? Måla Sniff. Målade Sniff. Vem är det då? Kinky. Inky. Och det? Lilla Glamour. Lilla Mu. Vem är det då? Måla min pappa. Och min pappa. Och den då? Min mamma. Mm. Vem är det då? Ser inte Lilla Mu. Vem är det? Ser du inte Lilla Mu? Vem Milla? Jag ser inte min mamma. Nej. Och min är fest. Vem är den då? Och skriver det. Vem är det? Jag skriver. Och vad står det då? Vem är det? Har du skrivit bort stiftet? Så. Vem är det då? Sösöken. Narkrycken. Det är min. Mm. Måla Mumin. Ja, då ser Jag kan du inte inte Mumin. läsa Mumin så här. Då blir Mumin ledsen. Det finns Han inte ser Mumin ju mer. inte. Det är min mamma. Mm. Mumin mamma. Vem är det då? Vem är det då? Stinky. Är det Skinky? Vad gör den då? Oj. Det är Mumintroll. Är det Mumintroll? Det är Mumintrollen och Snusmumrik. Är det också snusmumrik? Kika bort det. Inte Millas. Är det Millas? Vem är det då? Milla, vem är det? Morfar. Vems morfar är det? Vad är det? Det är Mumin. Ja, vems morfar är jag? Ser inte Mumin. Är det Musmus morfar? Är det Musmus morfar? Ser inte. Mm. Är det min morfar? Milla. Och min morfar. Min morfar, ja. Är det? Inte Mumin. Alltså, jag tror det var en häst. Är det? Vem är Mumin? Vem var det då? Lilla Lilla Mu. Mu, ja. Är det? Lilla Mumin. Och det? Snorfröken. Är det? Kängurubopp. Sniff. Sniff heter den, ja. Och det var Kinky. Inky. Tror du morfar lär sig det någon gång då? Mumin. Och Mumin, ja. Det är Mumin. Vem är det då? Mumin pappa. Och den då? Mumin pappa. Aha. Är det också en Mumin-pappa? Snorken. Heter han Snorke? Mm. Hur heter det? Sösöken. Snarkfröken? Är det? Lilla Stinky? Är det? Pappa Mumin? Milla, är du kissnödig? Är det? Milla? Mumindalen är ledsen. Är Mumindalen ledsen? Är det va? Ska vi se om morfar kan blåsa? Vänta. Det är han. Vad gör han?
Johan, det ska du ha i munnen. Den ska du ha i munnen. Så du kan... Tut. Se. Morfar kan inte du. Jag har fått snus i munnen. Kan du säga Milla? Milla? Kan du säga Igen. Milla? Se. Kan du lyssna på mamma? Vad säger mamma? Vad ska hon säga nu då? Milla, ska du lyssna på mamma? Kan du säga hej bloggen? Hej bloggen. Inte min pappa. Nej. Kan du säga så då? Min mamma. Milla? Min mamma är ledsen. Milles? Milla, lyssnar du på din mor? Kan du säga hej bloggen? Hej bloggen. Kan du säga puss bloggen? Puss, morfar. Kan du säga att du älskar din mamma? Min pappa är ledsen. Älskar du morfar? Milla? Milla? Min pappa är sant. Du, Okej. tokfia. Okej. Okej. Lådfröken. Ska du säga hej då? Okej. Ska du säga hej då till kameran? Hej min. Hej då kameran, säg. Hej välkommen. Hej då kameran. Kan du vinka till kameran? Och så säg en slängpuss. Kan du? Kan du ge kameran en slängpuss? Puss, ja, men gör så.